Hur går det, Walle? Går det bra? Ja. Ja, vad härligt. Hallå. Hej, Mikis. Hej. Den här dagen gick ett. Vi hade ju tänkt börja filma innan, men nu var det möte på möte. Ja, så det blir blev först så. Middag, så att jag kan vara trevlig, kände jag. Eller vad känner du? Ja, det är bra. Du bara, ska du vara trevlig för en gångs skull? Det var faktiskt det jag tänkte säga. Men en Mikis med lågt blodsocker är inte nej, en det är trevlig inte Mikis. Fixa. Det är inte. Ja, oj då. Den här tjejen har bränt sig på... Oj. Ja, har det varit lite? Ah, ja, gud. Ja, det har varit sig lite... på lampan inom södlorna. Ska du bysa? Nej, vi låter det vara så länge, så byter jag ikväll. Det är hårt liv att vara ödleskötare. Ja, det blir tufft. Nej, men just att jag är så rädd för brännskador också. Jag gillar inte det alls. För det kan lätt bli infektion, ska ni veta. Ja, och då är sepsis. Och då blir det sepsis, and then you die. Ja, eller akut. Ja, jo, det är sant. Man kan ju börja där. Ska du göra nu? Nej, jag ska bara göra det. Det blev lite fel. Men vi ska ju, jag tänkte att vi skulle visa lite sen ute. Hur det har... Är du säker, Mikis? Jo, men jag vill ändå visa lite. Ja. Jag tänkte att de kommer se. Nej, jag vet. Det är, alltså, det är kaosväder. Men jag tänkte att jag offrar mig och går ut och visar. Okej. Okay. Jag får väl hänga med då. Helt enkelt. Jag vill helst inte vara ute idag, men... Nej, men som sagt, först lite middag. Vi har massa rester kvar, så det kommer gå fort. Men då trycker vi just lite käk. Och så går vi ut och visar. Ja. Lovar du att vara trevlig då? Jag lovar. Men jag kan inte lova det nu. För nu känner jag att blodsockret är på väg ner. Så jag ska inte reta dig. Nej. Nu kör vi. Hej, Okej. Så, familjen som äter olika saker. Ja. Livia vill inte ha mat, hon har varit borta på lunch. Ja. Så. Men vi tog, det var ju rester. Så vad ska vi göra? Precis. Mitt sen är godast lite. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag ångrade mig direkt nu. Ja, visst är det så. Ja, typiskt. Jag offrade mig på... Det känns så orättvist. För vadå? För jag vill få sitta där. Du får absolut sitta här, kom. Du, även fast du inte vill äta. Vad är det nu då? Ingenting. Bon appetit. Bon appetit. Oh. Hej! Vad dricker du för något, Valle? Cola. Är det gott? Mm. Har du sagt till dem att det inte är cola på riktigt? Det har jag, det vet de om. Men ja, det smakar ju cola. Ja. Och då är ju alltså den här delen ett samarbete med AirUp. Hur kul är inte det? Ja, men det är bra. Det är inte ofta jag blir så här amazed över saker. Nej. Och just det här tycker jag är ganska sjukt. Jag vet, det är ganska sjukt. Ja. Och vi har ju haft de här, alltså de här flaskorna sen i, vad var det? December. Ja. Och det är det enda barnen vill dricka ur. Och det förstår jag, för det är liksom... För annars blir det en massa annat skit. Exakt. Ja. Och det är så här, Valle älskar cola. Mm. Och han har kolasmak. Och liksom efter det här, det blir inget tjat om cola. Alltså det smakar ju cola. Mm. Och då kanske man ska förklara lite hur det fungerar av de här flaskorna. Det här görs en sån här smakpodd. Och man tar helt vanligt kranvatten i flaskan. Och så väljer man sin smak. Jag tänkte att du kanske kan få börja. Vilken skulle du vilja ha de här? Den här är tjuvsmakat. Du har tjuvsmakat den, ja. Så den vet jag, men de andra har jag inte smakat. Nej. Så jag skulle vilja testa lemon. Ja, den vill jag också testa. Ja, men ska du ta den? Ja, jag kan ta lemon. Ja, men då tar jag raspberry. Raspberry lemon. Ja. Mm. Och då gör man ju så här, man tar upp en liten smakpodd. Och då är det ju så att de andra flaskorna, de tidigare varianterna, då behövde man aktivera podden, vilket man gör med att dra upp den. Det är ju den här som Livia har. Då behöver man liksom dra upp podden för att aktivera den. Ska vi se om hon har någon på här. Ja. Du ser hur den ser ut nu. Ja. Ser du? Och så drar man upp den så där för att aktivera smaken. Och det är ju alltså, det blir ju ingen smak i vattnet, utan du lurar ju hjärnan med doften. Ja, just det. Alltså det är så smart. Så hjärnan tror att det smakar den smaken som det är. Mm. Helt otroligt. Det är faktiskt helt otroligt. Det är helt otroligt. Och det första som jag kommer på det är att nu är det 2 april. Och så läste jag lite vad som hade så här, att du skämtar 1 april. Det hade man kunnat göra med de här. AirUp skulle kunna göra ett riktigt bra 1 april-skämt. Faktiskt, jag håller med. Ja. Okej, då ska jag testa den här då. Jag har heller inte testat lemon. Det är första gången för mig. Och den här då ska man inte behöva dra upp podden, utan den sköter det automatiskt. Ja. Så det här kan du bara öppna och dricka. Okej, jag testar. Alltså det är så sjukt. Jag vet, du vill också ha den här. Du ska få den. Jag testar bara. Ursäkta mig. Alltså helt otroligt. Du måste testa. Det är som citronvatten. Visst är det sjukt? Det är otroligt. Men alltså det är fantastiskt. Ja. Alltså det här är ju liksom, jag har ju också väldigt svårt att dricka vatten. Mm. Jättesvårt. Så att det här för mig är ju guld värt.
alltså guldvärt för att få i mig vatten. Ja. Och jag vill heller inte hålla på och liksom köpa, alltså vad säger man, bubbelvatten, smaksatt. Alltså det är inte nice att dricka hela tiden. Nej, det är inte ekonomiskt försvarbart. Heller. Exakt, ja. Och det här är ju helt vanligt kranvatten. Och du lurar din hjärna att det liksom smakar det. Ja. Alltså genialiskt. Genialiskt. Och det finns ju hur många smaker som helst. Det här önskar jag mig att man själv hade kommit på. Ja, alltså ja. Gud vad jag hade velat komma på det. Och stå för det. Och bara, jag har kommit på det här. Alltså I wish. Men det är säkert många som vet redan om AirUp. För det är ju en stor grej. Jag vet ju, i skolorna så är det en jättestor grej. Alla ska ha AirUp. Och jag förstår varför. För att det är helt genialiskt. Och att dricka mycket vatten, alltså det är ju, gör ju att man typ, eller jag i alla fall upplever att jag blir piggare av det. Känner inte du samma sak? Ja, definitivt. Ja, alltså piggare, man känner sig... Du kan känna en dag du inte har druckit tillräckligt. Ja. Då är du hängig och seg. Hängig och seg. Och samma sak som du nu när du kör en duron. Alltså, Igår. Alla vet vad vi tycker om det. Nej, men du får ju kramp. Alltså du vet, du så här... Alltså du skulle ha sett min kramp igår. Ja. Båda benen. Exakt, och då behöver ju du dricka mycket vatten. Ja. Så är det ju bara. Så är det. Så att, men det är ju bara min upplevelse. Det är inget som kanske liksom är bevisat. Nej. Men jag tror att de flesta förstår vad jag menar. Men vi har ju då en kod till er som är Michaela Jens och ger er 10% rabatt. Och koden är giltig fram till 14 april, visst var det så? Jajamän. Ja. Magnifikt, Mickey. Ja, så gå in och köp de här. Alltså jag kan verkligen rekommendera. Och kolla hur fina de här också. Alltså så söta. Eller hur? Ja. Och sen finns det ju som sagt också stålvarianten, om man vill ha det. Funkar ju hur bra som helst. Jajamän. Det är de som barnen har haft. Livi har ju också då, det här är också en grej, vilket är sjukt. Hon har ju bytt med sin kompis. Hon hade en svart tidigare, så nu har hon bytt till lila och du vet så här, det är lite sånt också. Det är så smart, alltså det är verkligen så smart. Men så in och testa de här. Gör kul! Det. Michaela Jens. Våra ödlor mår bra, Mickis. Ja. Vad ser du där under? Två stycken ligger hopkurade mot varandra. Det var inte så illa att ha dem där som jag trodde ändå. Nej, vi tycker om dem väldigt mycket. Det gör jag absolut inte. Det är våra djur. Ja, men alltså jag tycker om och tycker om. Det gör jag inte. Men de är där och jag vet att de är där i. Ja. Och det är fine. Hur går det att ta Livis sitt ansvar? Jag fyllde på vatten i morse. Ja, du ser. Det kanske är... Då börjar jag curla ödlarna. Ja, men vad ska jag göra då? Jag tycker ju synd om dem. Ja. Hon kan ju inte ha vatten. Nej, liksom. Och sen är hon väldigt duktig på det. Det ska jag inte säga att hon inte är. Men hon är också 8. Hon är också 8, ja. Så det här visste vi. Så att en hund... Verkligen. Nej, eller hur? Det var väl lite kvittot på det. Det var ett kvittot. Hörru du, vi har fått en fråga, eller jag har fått en fråga. Vad var det för fråga? Ja, men hur mitt finger mår. Ja. Och det har ju faktiskt inte gjort en update på. Nej. Men om alla som inte vet då, så var ju hade ju du en liten olycka med fingret. Vi kan klippa in den bilden här. Varning. Hur har det blivit? Ja, men jag tycker det har blivit bra. Mm. Och jag säger så här, lite likt våra ödlor så växer jag tillbaks. Så jag vet inte om man ser riktigt. Jo, men det gör man. Oj, du skakar också fortfarande. Ja, men det är lugnt. Så det har ju liksom vuxit ut igen. Mm. Fast det saknas ju lite. Och den är lite skev, den är lite demolerad. Det kommer nog alltid saknas lite där. Så är det. Din fingertoppkänsla så att säga. Ja, den är ju borta. Alltså nu sticker det ju bara i fingret. Ja. Jag har svårt att känna. Liksom jag drog ju en parallell till fingertoppkänslan. Ja, jag vet. Det var jätteroligt. Du vet, kul. Ibland får du till det. Ja, men varför garvar inte du? Jag garvar alltid åt dig. Ja. Alltså jämnt. Det gör du faktiskt. Du gör liksom inte det. Det är dåligt. Du bara lät mitt skämt att passera. Ja, nej, det är taskigt. Det är synd. Ja. Nej, men det är skönt att du har läkt. Ska vi gå ut och titta nu innan det blir mörkt? Ja, ja. Det gör vi. Tack för att du sliter ut mig. Känner du dig nöjd? Fy fan, vad är det frågan om? Alltså jag är så jävla trött på det här. Jag också. Jag hade inte tänkt att man skulle ta på sig den här vinterjackan igen. Men jag hade ändå det någonstans på känn eftersom att jag har mina moonboots kvar uppe. Ja, så. Att, ja, men här har ni redan sett. Ja. Vad vill du visa då? Jo, men i framsidan, lite liksom vad som pågår nu. Det här är framsidan. Aha, men jag säger alltid fel. Ja. Baksidan vill jag visa. Baksidan. Ja. Okej. Okay. Så är det. Berätta lite planer då. Ja, men jag vet inte planerna riktigt så. Ja. Men vi ska göra en trappa. Ja. Ja. Det blir betongblock. Betong? Ja. Ja. Och det som kommer gå upp här. Ja. Så det här är ju bara en provisorisk. Ja. Och sen så skulle det vara en gång här, eller? En gång här? Ja. Och då är frågan, Mickis. Ja. Skulle du vilja säga att man kör... Så här, gräsmattan måste ju möta det här. Ja. Och så blir det betongblock.
Kanske grus emellan eller... Ja, men kanske. Det tycker jag är ganska snyggt. Det är ganska snyggt. Det kan vara liksom lite... Men hur vill du ha övergången från gräs till betongen eller till... Grus. Grus. Ja, hur? Ja. Vadå hur? Det gör man väl bara? Bara rakt av liksom. Ja. Så att det spiller över grus liksom på gräsmattan. Ja, hur gör man annars då? Du kan ju ha en avgränsning med kortenplåt eller liknande. Ja, det tänker så. Okej, okay. Ja. Det kan ju bli snyggare ja. I och för sig. Men fy fasiken, vad dyrt det är. Ja, det var dit jag vill komma. Ja, så att det blir en övergång med grus på, ja, det blir ju på det. Gräs. Nej, vi får se. Men, vi får se. Men det är som man tänker, så en jävla plåtbit som rostar. Hur dyrt kan det vara? Nej, nej, men det kan är vi inte, svindyrt. Men kan man såklart. Inte köpa en vanlig sån bit och så lägger vi den under här. Så ligger den en månad och sen så är den klar. Alltså ja. Den rostar av sig själv. Ja, ja, men det gör den ju. Alltså du kan ju köpa dem färdig. Rostade. Ja, men då kan vi skita i det. Kan man inte spara in lite pengar på det då? Nej. Om du köper en orostad? Nej. Nej? Så det var ju en dum idé då. Ja, ja. Dum idé. Dum idé. Vi knatar vidare då i snön. Det gör vi. Kommer se ut som en snögubbe när det här är klart. Jep. Ja, och här har de ju börjat också. Här har vi börjat, så här kommer en trätrappa. Älskling. Tack. Trätrappan här då. Ja. Här har de börjat bygga första vilplanet. Eller första, ja, enda vilplanet på den här. Varför ligger våra stolar så där? Nej, men alltså det var ju vår. Så är det du som har lagt dem så? Nej, jag har inte lagt dem så. De har blåst så. Nej. Jo. Har det blåst så mycket? Ja. Men det här, nu börjar det ju bli bra här. Visst. Alltså nu kanske ni inte ser, men här är det liksom... De har varit så jäkla noggranna. Alltså jag litar på de här fullt ut. De här byggarna som är här nu. Jag har ju sett dem hela dagen. Tycker det är så coolt, alltså hur de verkligen så här, de är strategiska, de gör det bra. Jag är inte van att se det. Alltså, sorry to say. Tänker du från dem tidigare? Ja, nej. Jag är inte van att se den här strategiska liksom planeringen. Som är, men vad fan är det frågan om? Alltså, vad är detta? Nej, att de tänker till lite, det är så skönt för jag slipper tänka till åt dem. Ja, ja men och ett så här, ja, jag behöver ursäkta, det här var inte liksom min tanke. Men, nej men precis, de tänker till innan och gör det så himla bra. Ja. Ska vi ställa upp de här stolarna eller? Nej. Jo, men det tycker jag. Ja, gör det. Ja. Så det kommer ju typ en decimeter snö på en kvart. Vad är det frågan om? Vad är det som händer i Sverige? Är det här ett sign att vi ska flytta utomlands eller? Det har vi testat på, Mikis. Ja, det gillar vi inte heller. Vad fan ska vi göra nu då? Nej, vi blir kvar. Tyvärr. Men vi ska inte gå ut, vi ska vara inne. Jag vet, men det är ändå så här. Jag ville bara visa och tänkte att det var nice. Men det var ju inte alls trevligt. Nej. Okej, så. Och en till grej vill jag visa som har hänt här uppe. Det tror inte jag att vi har visat, eller? Om vi går bakom huset här. Jag kan ha visat det. Kan du ha visat det? Fan. Men du kan ju säga hur stolt du är över att du fick min pappa att göra det. Ja, väldigt stolt faktiskt. Ja. Han är ju så duktig, jag sa ju det. Du är ju så duktig på det här. Kan du inte visa lite till hur man gör? Så manipulativt sagt. Ja, och då så sa han så här, ja men tycker du det? Det är ju en grej med dig, du får ju saker gjort i alla fall. Ja. Så här också. Mycket fint, Mickis. Bra. Riktigt bra. Det var min uppgift och jag löste den. Sen spelar det ingen roll hur jag löser den. Nej, eller hur? Så är det. Det är ju i alla fall gjort. Absolut. Jag löste den med din pappa. Jajamän. Han fick lite vin också. Sen nästa är ju att vi ska beställa jord också. Det ska vi ha. Och vad ska vi göra med det? Det ska vi ha där Karin la alla löv. Eller? Ja. Ja, i alla blomlådor som vi har gjort. Och även kring altanen här uppe. För att liksom... Jämna ut lite va? Här också. Och här också. Nu ser man så ju inte det. Så det är rätt mycket. Ja, synd att det snöade. För jag hade velat visa annars liksom hur, ja. Hur det har legat och så. Men ni har ju sett att det är så många nackdelar med att det har snöat. Ja, eller jag hittar faktiskt absolut inte en enda fördel kan jag säga. Vi måste visa en till sak. Vadå? Det har kommit upp ett hus här helt plötsligt. Ja. Det vill man ju inte om man får. Verkligen. De var förbi och hälsade på och de verkar trevliga. Jaha, var de? Ja. Vad var det för några? Ja, men par lite äldre än oss. Ja, ah, vad kul. Ja, det är skoj. Ja, ah, gud vad nice. Så det händer mycket i området. Det gör det. Och ja. Det här är ju mitt favoritområde. Så att jag förstår det. Ja, förstår det. Ja, vad bra. Men nu går vi in. Det här var inte trevligt. Det här söder.
Hur känner du med att bilen försvinner snart? Nej, det känns ju riktigt jobbigt. Och leasing går ut. Och då är det jag och... Jag ser inget problem med det. Jag skaffar en motorcykel. Ja, du ser inget problem med det. Men vem är det som får glida runt du åt den? Den är ju för fin. Nej, alltså den luktar äckligt. Den är vidrig. Alltså jag vill inte åka den. Vad ska jag göra? Men jag har inget val. Så att jag får köra den här skitbilen. Så är det. Alltså du kan ju... Kör någon jävla företagsleasing på... Ja, jag får ju göra det. Liten bil. För den där, alltså jag vill inte ha den där. Alltså det är, om någon vill ha den, kom och hämta den. Jag skiter i. Alltså den är så jävla vidrig. Ska vi inte ha det att vi lottar ut den sen? Jo. När vi är klara med den. När vi har 200 bilar. Sjukt taskigt. Ingen kommer vilja ha den. Nej, nej, det är nitlott. Ja, det är nitlotten. Ni får våran Toyota som är vidrig. Men hur har du tänkt att vi ska kunna åka typ så här till dina föräldrar? Ska Toyota? Vi sitta i Toyota? Ja. Du driver med mig? Nej. Då följer jag inte med. Alltså du kan inte sitta i den där bilen längre än till typ stan. Alltså det är knappt att du kommer till forum med den här skiten. Jo. Nej, alltså den kan ju stanna när som helst. Nej. Jo, det kan den. Nej. Den har varit på lagning 40 gånger och vi köpte den för ett halvår sedan. Alltså jag åker inte den. Det är min lilla bebis. Ja, och då kan ju du ha den. Ja. Så du måste ju ha något annat, då får ju du lösa det. Bil är ditt område, inte mitt. Är det så? Ja. Jag trodde vi var jämställt par. Nej, det är vi absolut inte. Är vi inte? Tycker du att vi är jämställda par? Ja, men du vill ju att jag ska vara med och städa och tvätta. Men det kan du ju för sig vara. Men... I got you! Ja, fast det är det ju inte. Så att då går det ju inte. Eller hur? Då är vi inte jämställda. Okay. Men om jag tar bilfrågan... Ja, då städer jag allt. Ja. Ja. Löser du en bil till mig, då städer jag allt utan att klaga en enda gång till. Men alltså, det är inte Toyota då. Nej, nej, men det här är ju alltså bindande avtal, det förstår du. 100%, ja. Men jag städar allt, ja. Tvättar allt. Utan gnäll. Utan gnäll, om du bara fixar en annan bil till mig än Toyota. Ja. Ja. Det är riktigt bra. Ja, men det måste ju vara en bil som funkar och som är nice. Ja. Du kan inte ta en till Toyota. Nej. Så, nej. Nej, nej. Nej, nej. Och en med automat, inte manuell växel. Okej. Okay. Ja. Och nyare än ja, nu 20... kommer det en jäkla massa ja, krav. Ja, det står massa små saker i avtalet, ska du veta. Oj, oj, oj. Och då är det, den ska också vara nyare än, vad ska du dra till med? Mikis, 2018. Du kan inte komma överens, signa avtalet och sen komma med krav. Nej, men du skulle läsa de små punkterna. Nej, det var inga små punkter. Jo. Inte när jag signade. Jo, jag hade dem här hela tiden. Ja, du läste inte. Du är en riktig bedragare. Ja, det kan jag vara. Så länge jag får en bil som är nyare än 2018. Nu går jag upp. Taget. Tack. Var det skönt, älskling? Mm. Oh. Alltså, det här ja. Är ett av de bättre köpen. Det är det faktiskt. Alltså, jag trodde inte jag skulle säga det, men det är det fan. Jag och min Voni. Ja, du och din Voni. Ja. Riktigt bra. Jag tycker där, ja. Det är också sjukt. Vad är det för något? Att det kan brinna, men du har ingen skorsten. Det är så galet. Så här, vi kan leva här inne utan att det kommer ut skit. Liksom. Ja, och vet du vad jag tycker är sjukt? Man kan göra med den här, som jag tycker är nice. Du kan ju flytta den. Mm. Alltså du vet, ta ut den. Alltså skulle man vilja ha den ute eller där nere i sovrummet. Alltså du skulle ju verkligen kunna göra det. Mm. Den sitter liksom inte fast. Jag tycker det är så ja, nice. Ja, men i sovrummet hade jag valt en halva. Ja, men alltså den ja. Den som är ser integrerad i väggen. Ja, men absolut. Men jag menar med att du kan flytta runt den. Ja. Alltså du kan ju ha den där nere om du vill. Ja, du har den i garaget. Nej, det tycker jag inte. Jo. Den, nej, vet du hur mycket bra värme den ger här uppe, tycker jag. Ja, den gör verkligen det. Nu var det länge sedan vi satt här, du och jag. Det var det jag faktiskt. Jag brukar sitta här. Ja. Men du och jag sitter här med ett glas vin. Ja. Och egentligen prata om livet. Det ska vi göra. Ska vi göra? Det ska vi göra. Nu eller? Nej, i helgen. I helgen. Nu är det tisdag, jag vill gärna inte Nej. Dricka vin på en tisdag. Nej, det gör vi inte. Vi är inte sådana människor. Nej. Ibland. Ibland. Nej, ja. Gud vad mysigt. Visst är det. Och det snöar skit ute. Ja. Hur mår du annars då, älskling? Jag mår bra. Ja. Det är mycket nu eftersom vi har satt igång hela bygget igen. Ja. Så det är mycket så här upprörande känslor som kommer tillbaks. Fast nu är det väldigt mycket smidigare. Men det är fortfarande det här konstanta. Så här, har jag tänkt på allting? Har jag kostnadskontrollen? Har jag allting? Ja. Det håller mig vaken om nätterna, så jag sover piss just nu. Ja, jag förstår det. Jag sover dock bra. Ja, men det gör jag inte. Du brukar ju oftast lasta över allt på mig. Sorry. Jag önskar att du kunde lasta av lite av den här oron på mig med. Ja. Men jag är så svårt för jag tar. Det.
Ja. Alltså, det är det som är så sjukt, att vi är snart klara. Vi är snart klara. Det finns inte mycket att göra. Alltid finns det något litet, men snart inte är mycket vi fan klara med det här huset. Ja. Det är ju garderober då och lite sånt. Ja. Men... när vi väl är fullt klara, fan vilken sån här... ja. Vi ska ha det. Det var inte det jag tänkte. Nej, okay. Nej, vi ska göra en compilation av hela husbygget. Hela ja, det resa. Måste vi göra. Inte för att YouTube-kanalen kommer ta slut och sådär, men... men vi måste göra en sån. Ja, alltså så här en tribute till huset. Ja, vårt älskade hus. 2 timmar senare, Mickis. Ja. Kameran dog. Kameran dog. Ja, jag sitter kvar. Du sitter kvar, du? Ja. Nej, du var nere i garaget en säng. Det var jag. Ja. Gjorde service på en dur och någon undrar. Ja. Och det gör ni kanske inte. Nej, och nu ska vi ta lite kväll och de här ska gå och lägga sig. Ska det bli skönt, eller? Mm. Ja, du är trött, va? Nej. Nej? Jag är trött, så vi ska absolut gå. Jag är lite sliten också, faktiskt. Ja. Men shit vad det är spännande att vi snart är klart med huset. Ja, jag håller med. Helt sjukt. Sjukt. Bra jobbat. Tack. Tack för att ni har tittat. Ja, ses nästa vecka. Vad ovanligt är att du filmar mig. Jag vet, jätteovanligt. Ja. Jag vet inte ens hur jag ska hålla den här kameran. Du gör jättebra jobb. Ja, jag tycker vi switchar här nu snart. Det gör vi. Okej, hejdå.